Ja men bröder och systrar, töser och pågar, det är en glädje att presentera för er äppelknyckar, ja! Grannen är hack i hälen, påstår att jag själv kunnat släppa träd. Jag vill ju vänner, måste göra något åt vår misär. Far han är proletär och jobbar sent men har inte råd med käk. Så klart jag har mina själar, för övrigt är ju grannen miljonär. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Mor hon är missionär och säger att jag missade en himla världsson. Prosten lovar mig själv på söndagsbönen men jag var inte där. Att jag skapar besvär i grannskapet med maten är inte här så.